inga utkrypande bin än. Nej. Så det är bara de som de jag satt till. Men de har byggt ut fint, så det talar ju för att det är klart. Här är ägg. Så nu, nu är det bara att ta det lugnt så vi inte stressar henne. Till och med larver ser vi. Ja, just det. Så det här har varit igång. Här har varit igång nästan en vecka. Där går hon. Det står hon där på kanten. Där. Ja. Ja. Ja, den här flaskan. Jag ska, för det är ju, det ger jag för att hon inte ska flyga. Nu smet hon på den där. Hittar man inte så här, du brukar skaka ner dem. Där är det. Ja. Hej damen. Ja, gärna. Du kör live. Här har du. Ganska mycket färg här på. Hon kan få gå där ett tag. Så där. Så där har vi hon. Wow. Det här gick ju väldigt bra. Ja. Vi kan ta några följebin på den här. Och då öppnar man ju åt det andra hållet. Så där. Ja, just det. Hur många? 3-5 eller? Nu var det bara 3. Hon ska ju bara vara där ett tag. Ja, det är jättebra. Ja, det är bara 3. Men du ser så fint. Så det. Det skulle kunna göra så här att jag får fånga dig igen. Visst kan jag få det. Utan att ni andra far. Visst är hon där? Jag känner riktigt stolt över mig själv. Jag skakar ingenting med det. Ja, och gå där.